Här har vi Palens egentillverkade Jetswim Atlet. Ett redskap för simträning. Den består av en motor, ett pumphjul och ett simaggregat. Den här pumpen suger in vatten via aggregatet. Det går in i pumphjulet och sen så trycks en ström av vatten ut i poolen som det simmar mot. Jag skulle säga att det här är ett simaggregat för de mer medelgod till avancerad, som är lite mer seriösa med sin träning.